Tjena, Jakob Lakell här från AFC Eskilstuna. Med oss idag i AFC TV har vi Wilhelm Löper. Wilhelm, hur ser du på chanserna imorgon mot Djurgården? Jag tror vi har stora chanser att kunna göra någonting bra rent spelmässigt och resultatmässigt. Vi är inne i ett bra stim nu i och med semifinalsegern i kuppen. Men Djurgården har också varit starka på försäsongen, så det kommer bli jämnt. Men ja, vi har stora chanser. Du har ju som sagt själv spelat i Djurgården tidigare i din karriär. Hur känner du för att eventuellt då spela mot dem imorgon? Nej, men det ska bli väldigt kul. Har ju spelat nu en U21 match mot Djurgården och det var väldigt speciellt. Och det här kommer ju kännas nästan ännu mer speciellt. Drömmen har ju alltid varit att spela i Djurgården. Och av olika anledningar så är jag inte kvar. Men nu är jag AFC och känner att jag vill bidra så mycket som möjligt till att AFC ska vinna. Så det är lite speciellt, men det ska bli väldigt kul. Allsvenskan drar igång snart. Hur mycket viktigt tror du att det är de här försäsongsmatcherna, att man går ut och gör bra prestationer och kanske eventuellt vinner för självförtroendet inför Allsvenskan? Jag tror att det kan vara väldigt viktigt för oss att få med oss ett bra resultat imorgon, eftersom vi är inne i ett stim, och om vi kan bibehålla det så kan vi försöka få en bra start på Allsvenskan också. Så jag tror det är en ganska viktig match imorgon rent självförtroendemässigt, att vi kan ta med det. Du ställer några jävla bra frågor för en gångs skull, eller? Olle Söderberg, som vanligt lika snäll och trevlig. Vi försöker göra en intervju här, okej? Nästa fråga vi kör. Du tycker om lunchen på restaurangen? Mm. Den är väldigt bra. Gränden levererar. Ska vi dra dit och dra en lunchdate sen? Ja, mer än gärna. trevligt. Men återgå till fotbollen då. Allsvenskan, vad tror du för oss? AFC Eskilstuna, hur tror du det kommer gå? Svårt att säga. Jag vet inte så mycket om de andra lagen, men eftersom vi har gjort det så bra i kuppen så ska vi ha liksom stort självförtroende när vi går in i Allsvenskan. Och vi ska inte be om ursäkt för oss själva, utan vi ska gå in och spela vårt spel. Och jag tror vi har stora chanser att kunna överraska, om man säger som så. En ödmjuk Wilhelm Löper här alltså. Väldigt trevligt. Något sista du vill säga till fansen, kanske uppmanar dem att komma till matchen imorgon eller premiären mot Göteborg kanske? Ja, men både imorgon, det verkar bli bra väder. Så finns det någonting bättre än en helgmatch? Ett genrep? Jag vet inte. Vad behöver man säga? Djurgården AFC. Det kan inte bli mycket roligare genrep. Så det är bara att komma. Och sen premiären ska ju vara fullsatt. Ni hör själva folket, vi vill gärna att ni kommer och stöttar, speciellt Wilhelm här. Han vill se så många som möjligt på läktarna mot Djurgården och mot Göteborg i premiären.